Ska vi börja med tältet nu, Erik? Ja, Anna, var ska vi sätta upp det? Här på gräset ser bra ut. Marken är platt. Ska vi läsa instruktionerna först? Bra idé. Jag hittar dem i väskan. Här är de. Första steget är att lägga ut tältet. Jag rullar ut tältduken. Hjälp mig att hålla hörnen. Så där. Ska vi sätta ihop pinnarna nu? Ja, det verkar ju vara 3 långa stavar. De ska träs genom tygkanalerna, tror jag. Oj, detta är svårare än jag trodde. Vi kan hjälpas åt. Du tar ena sidan, jag den andra. Så, nu står tältet upp. Ser stabilt ut. Vi måste fästa det med tältpinnar också. De ligger här. Vill du börja slå ner dem? Visst, men marken är lite hård. Ja, jag använder skon som hammare. Funkar okej. Jag såg på tv att vissa använder stenar. I fjällen är marken ofta stenig som min pappa. Har du tältat i fjällen någon gång? Nej, detta är faktiskt min första gång. Det kommer nog gå bra. Vädret är fint idag. Ja, enligt SMHI blir det soligt hela dagen. Det är skönt, för regn kan göra tältningen svår. Jag undrar hur varmt det blir i tältet. Soliga dagar kan det bli riktigt varmt inne. Vi kan öppna luckan för att släppa in lite luft. Bra idé. Det känns faktiskt redan lite varmt. Vill du lägga in sovsäckarna nu? Ja, då är vi redo att sova. Ute i naturen. Jag hör fåglar. Det är så fridfullt här. Visst är det. Svensk natur är underbar. Oj, vad har hänt med bilen, Anders? Den bara stannade plötsligt på vägen hit, Anna. Jag vet inte. Kanske batteriet dog. Har du försökt starta om bilen? Ja, men den gör bara ett klickande ljud. Det låter som ett vanligt problem med gamla bilar. Ja, jag skulle besöka min bror i Uppsala i helgen. Nu blir hela planen förstörd. Så tråkigt. Hade du sett fram emot det? Ja, vi skulle gå på konsert tillsammans. Vilken otur. Det är ofta konserter i Uppsala på sommaren. Min kusin älskar också musikfestivaler där. Jag var verkligen laddad, men nu sitter vi här. Kan vi ringa efter hjälp? Eller en bärgningsbil? Jag ringde bärgare, men de är försenade. Ja, det kan ta en timme till, sa de. Då hinner vi prata och njuta av naturen en stund. Ja, det är faktiskt sant. Det är ganska vackert här ute. Ja, kolla! Man ser en rödhake på staketet här borta. Rödhaken, det är en vanlig fågel här i Sverige. Jag visste inte det. Du kan mycket om naturen.
Jag tycker om att promenera på landet ibland. Kanske borde jag också göra det oftare. Inser nu hur sällan jag kopplar av riktigt. Sånt här kan få oss att stanna upp och tänka. Sant. Fast jag önskar ändå att bilen fungerade. Förstår det. Men ibland händer oväntade saker. Vi kanske upptäcker något nytt tack vare detta. Du har rätt. Nu känns det inte lika illa. Tack för att du stannar kvar och pratar. Självklart. Det är alltid trevligt att prata med dig. Ska vi lyssna på radio medan vi väntar? Bra idé. Kanske skicka dem nyheter om trafiken också. Hej Erik. Vad tycker du om den här butiken? Hej Anna! Den är stor och modern. Mycket att fälja på. Ja, verkligen. Jag sparade länge för att köpa något här. Åh, är det ditt första stora köp med dina sparpengar? Ja, det är det. Jag är lite nervös faktiskt. Förstår det. Vad har du tänkt att köpa? Jag vill köpa en ny laptop till mina studier. Bra idé. Ja, det är viktigt att ha en bra dator. Ja, speciellt när man pluggar på universitetet. Jag har kollat på en Macbook och en Lenovo. Båda är bra märken. Har du någon favorit? Jag gillar Macbook, men den är ganska dyr. Sant. Men den håller länge och är enkel att använda. Min kompis i Malmö sa samma sak till mig. Har du sparat pengar länge? Ja, nästan ett år. Jag satte in allt på sparkonto. I Sverige tycker många om att spara på bank. Ja, speciellt för större köp som detta. Känner du någon som ångrat sitt köp? Ja, min kusin köpte en billig surfplatta. Den gick sönder snabbt. Därför vill jag köpa någonting hållbart. Ska du betala allt på en gång eller delbetala? Jag har sparat ihop hela summan, så jag betalar direkt. Det är klokt. Då slipper du ränta och avgifter. Ja, pappa gav mig det rådet. Vilken typ av elektronik har du köpt först för dina sparpengar? Jag köpte min första mobil i den här butiken faktiskt. Det var en Sony. Jag var så stolt! Kul! Jag tror jag blir lika glad för min laptop. Det kommer du. Tänk din första stora investering. Ja, nästa gång kanske det blir en TV eller kamera. Eller kanske en elcykel. Det är ju populärt i Sverige. Sant. Men just nu vill jag bara ha en riktigt bra dator. Oj! Anna, varför har du så mycket kontanter hemma? Hej Erik! Jag gillar att ha lite pengar hemma faktiskt. Men de flesta använder ju kort nu, eller hur? Ja, det är sant. Men kontanter känns säkra ibland. Om något händer med banken har jag alltid lite pengar. Banken fungerar väl alltid, eller? Ja,
ibland kan det bli strömavbrott eller tekniska fel. En gång fungerade inte mitt kort alls i affären. Oj, vad hände då? Jag kunde inte betala maten. Så pinsamt. Det låter jobbigt. Så då vill du ha backup. Precis. Kontanter räddar i sådana situationer. Har du alltid haft den här vanan? Nej, min mormor lärde mig det, faktiskt. Hon säger alltid, ha alltid en 100-lapp i fickan. Det är nog vanligt bland äldre, tänker jag. Ja, särskilt i mindre städer, som Falun eller Växjö. Använder du kontanter ofta i vardagen? Nej, mest för nödsituationer eller småköp på torget. Vissa små marknader tar bara kontanter fortfarande. Sant. Jag köpte jordgubbar med kontanter i somras. Det är lite nostalgiskt att använda riktiga pengar. Ja, och det känns mer verkligt att se pengarna försvinna. Det kanske hjälper en hålla bättre koll på vad man spenderar. Exakt. Det är lätt att tappa kontrollen med bara kort. Hur mycket brukar du ha hemma? Inte så mycket. 200-300 lappar kanske. Det räcker för taxi eller om något skulle hända. Det låter ganska smart faktiskt. Jag kanske borde börja med det också. Var försiktig bara så att du inte förvarar för mycket. Och göm dem på ett bra ställe hemma. Tack för tipset, Anna. Jag ska tänka på det. Varsågod, Erik. Man vet aldrig när det behövs. Vilket fint anteckningsblock du har där. Tack! Det är faktiskt min lista med bebinamn. Vad spännande. Hur valde du namnet? Jag ville ha något speciellt och svenskt. Det var svårt att bestämma sig. Ja, det förstår jag. Vad heter ditt barn nu? Hon heter Elsa. Elsa är ett väldigt vackert namn. Tack! Jag tycker det passar henne perfekt. Har du någon speciell anledning till Elsa? Ja, min mormor hette Elsa. Jag ville hedra henne. Det var väldigt fint gjort av dig. Tack. Dessutom tycker jag om hur namnet låter. Ja, det är mjukt och enkelt att uttala. Många svenska namn är lätta att säga. Det stämmer. Vet du vad Elsa betyder? Ja, det betyder Guds löfte på isländska. Och i Sverige är det ju ett klassiskt namn. Jag känner flera som heter Elsa, faktiskt. Det har blivit populärt igen på senare år. Jag undrar, funderade du på andra namn? Ja, jag hade även Alma och Freja på min lista. Men Elsa kändes rätt. Direkt efter födseln. Det är viktigt att det känns rätt. Verkligen. Och min partner gillade också Elsa. Hur bestämde ni tillsammans? Vi skrev upp favoriter och pratade om dem. Sedan sade vi namnen högt.
flera gånger. Bra idé. Det hjälper att höra namnet i vardagen. Ja, och Elsa började kännas som henne. Så fint. Namn bär ofta mycket historia. Ja, det är verkligen speciellt att välja någon. Hej! Vad gör du med trädet idag? Hej Anna. Jag ska beskära äppelträdet. Beskära? Vad betyder det? Det betyder att klippa bort några grenar. Det hjälper trädet växa bättre. Jaha. Kan du visa mig hur man gör? Självklart. Här är sekatören. Vi börjar med de döda grenarna. Varför tar man bort dem först? De tar energi från trädet men ger inga frukter. Jag förstår. Får jag prova att klippa en gren? Ja... Ta den där lilla grenen till vänster. Så här? Är det rätt? Ja, perfekt. Du är försiktig och noggrann. Hur ofta måste man beskära träden? Oftast en gång per år. På våren. Jag visste inte det. Tack för informationen. Varsågod. Många svenskar gör det i mars eller april. Det låter som en trevlig tradition. Ja, det är vanligt i småstäder som Uppsala. Får jag fråga varför du gillar att beskära träd? Det är avkopplande och bra för fruktskörden. Blir äpplena godare efter beskärning? Ofta, ja. Trädet ger större och friskare frukt. Jag vill också ha ett äppelträd hemma. Det tycker jag du ska. Äppelträd är fina och användbara. Vilken sorts äpplen finns här i Sverige? Ingrid Marie och Alice. Hej, populära sorter. Det låter gott. Känner du till fler sorter? Ja, aroma och transparent blanche också. Tack. Jag lär mig mycket idag. Det är roligt att dela med sig av kunskap. Nu känns trädgårdsarbete lättare och roligare. Vi kan beskära igen nästa vår, om du vill. Gärna. Tack för hjälpen, Erik. Vilket vackert sjölandskap, Anna. Tycker du om att vara här? Jag älskar att tillbringa semestern vid sjön. Varför föredrar du sjön framför havet? Vid sjön är det lugnare. Mindre folk och mindre buller. Jag tycker om att vakna till fågelsång och tystnad. Det är sant. Vid havet blåser det ofta mycket. Precis. Här blåser det inte lika mycket och vattnet är lugnt. Men tycker du inte om att bada i stora vågor? Vågor är roliga, men jag gillar lugnt vatten mer. Det är lättare att simma här och inte så salt. Ja, man slipper salt i ögonen vid sjön. Och sanden fastnar inte överallt. Här är det gräs. Har du många barndomsminnen från sjöar? Ja, vi campade ofta vid Siljan
när jag var liten. Vi fiskade, rodde båt och grillade korv vid vattnet. Det låter mysigt. Fiskar du fortfarande ibland? Ja, ibland fiskar jag abborre eller gädda här. Det är typiskt svenskt med fiske vid sjöar. Exakt. Många svenskar har sommarstuga vid en sjö. Har du provat att paddla kanot också? Ja, jag älskar att paddla. Det är så fridfullt. Vad gör du mer vid sjön på sommaren? Jag brukar läsa, bada, plocka bär och promenera i skogen. Naturen är så nära här. Det känns rofyllt. Jag förstår dig, Anna. Sjön ger verkligen lugn och ro. Men blir det inte för mycket mygg ibland? Jo, det kan vara jobbigt. Men myggmedel hjälper. Och på kvällen är det fint att tända en liten brasa. Det låter härligt. Kanske borde jag också testa sjösemester. Du borde. Kom hit i juli. Då är vädret som bäst. Tack, Anna. Jag ser fram emot mitt första sjöäventyr. Varsågod, Erik. Jag visar dig mina favoritplatser här. Det låter toppen. Nu vill jag verkligen stanna ett tag. Titta, Emma. Vår gamla trädkoja står fortfarande kvar. Åh, Erik. Jag trodde att den skulle ha ramlat ner för länge sedan. Ja, jag minns när vi byggde den med min pappa och din bror. Ja, vi letade efter stora grenar i hela skogen. Kommer du ihåg när vi målade väggarna gröna? Ja, och vi använde mammas gamla färgburkar. Det luktade alltid trä och äpplen här på hösten. Just det. Vi brukade ta med fika upp i kojan. Och du tappade alltid lite saft på golvet. Ja, det var verkligen en rörig barnkoja. Minns du när vi lekte att kojan var ett slott? Ja, jag var drottning och du var min riddare. Fast ibland bytte vi roller. Minns du? Det gjorde vi. Vi älskade våra äventyr. Tror du några andra barn har lekt här sedan dess? Kanske. I Sverige gillar många barn trädkojor. Det är sant. Träkojor är ganska vanliga här. I Dalarna finns till och med hotell i trädkojor nu. Jag har hört om det. Folk vill uppleva naturen. Det känns speciellt att komma tillbaka hit idag. Verkligen. Plötsligt känner jag mig som ett barn igen. Ska vi klättra upp och se om kojan är stark nog? Kanske bara ett steg. Jag vill inte ramla ner nu. Ja, nej, vi är lite större än när vi var 10 år. Titta, ditt namn står kvar på väggen. Och där är ditt. Vi ristade in dem med kniv. Jag tror fortfarande på vänskap för livet. Du då? Jag med. Den här platsen betyder mycket för mig. Vi borde ta en bild så vi minns den här stunden.
Bra idé. Nostalgiska foton är alltid kul att se på. Nästa gång kan vi ta med våra egna barn hit. Ja, då får de höra våra bästa KI-historier. Hej Erik! Vad kul att du ville komma och äta med mig. Hej Priya! Jag är glad att jag blev inbjuden. Allt ser så gott ut. Det här är traditionell indisk mat. Har du smakat förut? Nej, det är första gången. Vad är det här för maträtt? Det är chicken tikka masala, en populär rätt i Indien. Den luktar verkligen gott. Använder ni mycket kryddor? Ja, vi använder många olika kryddor som spiskummin och kardemumma. Jag gillar doften. Är maten väldigt stark? Lite kryddstark, men inte för mycket. Här finns yoghurt om du vill. Yoghurt hjälper om maten känns för stark för magen. Tack, du tänker på allt. Vad är det där för bröd? Det är nanbröd. Vi äter ofta nan med olika såser. Får man äta med händerna? Ja, det är helt okej. I Indien äter man ju ofta med händerna. Det känns lite ovant. Men ja, jag vill gärna prova. Så roligt. Du gör helt rätt. Prova att doppa brödet i såsen. Oj, vad gott det är. Mycket mer smak än jag trodde. Kul att du gillar det. Tycker du om riset också? Ja, riset smakar annorlunda än hemma i Stockholm. Det är basmati-ris. Det är vanligt i norra Indien. Du lagar verkligen god mat. Lagar du ofta indisk mat? Ja, nästan varje dag. Jag saknar ibland maten hemifrån. Jag förstår. Hemlagad mat smakar alltid bäst. Vill du smaka på mangolassi efter maten? Ja, gärna. Det är yoghurt med mango, eller hur? Precis. Det är en söt och svalkande dryck. Indisk mat är spännande. Lärs det ut i skolor i Indien? Ja, många barn hjälper till att laga mat med familjen. Många indiska rätter tar tid att laga, men det är värt det. Jag vill också laga indisk mat hemma. Har du några tips? Börja med enkla recept och köp färska kryddor. Tack för tipsen, Priya. Och tack för den goda maten. Tack själv, Erik. Roligt att bjuda dig på indisk middag. Hej Anna! Hur gick det med valet av förskola till din son? Hej, Erik. Jo, det var inte helt lätt att bestämma sig. Nej, jag kan tänka mig det. Vad tittade du mest på? Jag ville att förskolan skulle vara nära vårt hem. Det tar bara 10 minuter att gå hit. Väldigt smidigt. Ja, det är perfekt. Hur var första intrycket av skolan? Lokalerna är ljusa och moderna. Allt känns nytt och rent. Det låter toppen. Fick du träffa pedagogerna också? Ja, de var väldigt trevliga. Och erfarna. De berättade om deras arbetssätt och hur de tar hand om barnen. Vad hade de för aktiviteter?
Det finns både ute- och innelekar. De går ofta till parken och har sångstund varje dag. Kul! Innebär det att barnen äter lunch här? Ja, de har egen kock som lagar maten på plats. All mat är ekologisk och närproducerad. Wow! Det är inte alla förskolor som har egen kock. Nej, precis. Det kändes viktigt för mig. Förstår det. Frågade du om frukt och mellanmål också? Ja, barnen får frukt varje dag och hembakat bröd till mellis. Låter hälsosamt. Hur många barn är det i varje grupp? De är 12 barn per pedagog, så ganska små grupper. Det är verkligen bra. Får föräldrar besöka under året? Ja, de har öppet hus varje termin och föräldramöten. Man får också komma och äta lunch med barnen ibland. Det är en fin chans att se hur de har det. Verkligen. Pedagogerna berättade mycket om barnens dagar. Förskolan har även en tradition att fira Lucia med barnen. Så mysigt. Det gör de på många svenska förskolor. Ja, det är viktigt med sådana traditioner. Jag tycker det verkar som du hittat rätt skola. Ja, det känns tryggt att lämna min son här varje morgon. Grattis till ett bra val, Anna. Tack, Erik. Jag är verkligen nöjd.